De är så lugna. Fick du ungar i år? Ja, de här två. Ja, just det. Ja, just det, de är ungar. Vart är föräldrarna? De är inne. De där är största i Amazon-familjen. Ja, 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 bland de större, ja. Ja, ja, det finns ju, du vet, de där. Sankt Vincent och Sankt Lucia och de där, de är större. هذا اللي احنا بداخله حاليا قفص كلش كبير ما شاء الله، وتصور يا زلبي الافراخ حتى مسقف وقافله من كل مكان. هنا مخلي لهم شجره يقفون عليها شي مرتب.